Jag förstod ingenting. Det var en chock. Från att ha varit en väldigt aktiv person med mycket järn i elden fick jag börja på nytt. Så lära mig gå, lära mig tala. Ja, stort sett allt. Mollydräkten har gjort att jag har kunnat slappna av på ett helt annat sätt. Och jag har till och med börjat arbeta igen. Jag heter Maja och jag drabbades av en stroke 2008, då var jag 44 år. Det resulterade i en kraftig spasticitet i arm och ben och en halvsidesförlamning på vänster sida. Jag använder mollydräkten varannan dag, 1 timme om dagen, och man sover väldigt gott har jag upptäckt. Nu har jag fått kontakt med foten som jag inte haft på ett bra många år. Det var ju så att den var död förut. Nu går jag fortare, stadigare och säkrare. Så nu har jag kontakt med min kropp på ett helt annat sätt. Jag får tillbaka mina idéer. Jag har fått inspiration till att göra saker. Som min syster sa, du är den gamla Maja igen.